Tjena, vår första djupdykning i ett av Malmös cykelprojekt är här. Jag sitter med Christian och vi sitter i cykelhuset fast på taket i ett orangeri. Huset är byggt av Sigel-arkitekterna som är väldigt progressiva i sitt husbyggande. De försöker inkorporera det här med cykelliv, promenadliv och hållbart levande i allt i ett. Så det är fantastiska människor och vi kommer att intervjua dem troligtvis lite senare i höst. Men nu ska vi prata om Regementsgatan. Första delen enligt Malmö stads hemsida avslutad, men det betyder inte att cykelbanan är färdig. Bara att entreprenaden för etapp 1 är avslutad. Precis, för entreprenadgränserna för första etappen avslutas innan korsningarna vid Fridhemstorget och vid Mariedalsvägen där Kronprinsen finns. Så att det finns ingen naturlig påfart till den här norra cykelbanan, vilket kommer att leda till att cyklisterna kommer hitta på egna lösningar. Så det vi hoppas på här nu är att Malmö stad gör någon tillfällig lösning så att cykelbanan faktiskt går att använda. Ja, det vore ju lätt att göra en liten sidoinfart till den nya cykelbanan som gör att man kan cykla upp från Regementsgatan. Precis. Vi har också granskat cykelöverfarterna längs med den här sträckan och hittat... Vi upptäckte att enligt Malmö stads hemsida så ska alla överfarterna för gång och cykel vara upphöjda och utjämnade, men det stämmer inte. Nej, Skvadronsgatan har fått en liten unik lösning som inte följer egentligen regelverket för hur en cykelöverfart ska vara utformad. Här har man placerat ett litet fartgupp innan överfarten, vilket inte är korrekt. Utan överfarten ska vara planskild från gatuplan. Och där är det en liten miss som vi har lite frågetecken runt. Ja. En annan sak vi har frågetecken om är uteserveringarna som finns längs sträckan som ligger ganska nära cykelbanan. Vilket gör redan idag att fotgängare går i cykelbanan. Det här är en tendens som vi ser i andra projekt i Malmö stad som vi hoppas kommer försvinna. För att konfliktdesign är ingenting som är bra för någon egentligen. Och att man särskiljer att det här är två olika trafikgrupper och ska vara skilda. Speciellt när man lägger ner de här pengarna för infrastruktur. Ja, det är aldrig bra att blanda fotgängare och cyklister. Även om det ibland verkar vara en nödvändighet. Till exempel med kombinerade gång- och cykelbanor. Det leder ju sällan till några större skadelägen och liknande. Men det är ändå tråkigt. Och det ger ju oss cyklister ett dåligt rykte i onödan. Ja, det skapar en konflikt som inte behöver finnas där egentligen. För hur ofta har man inte hört att cyklisterna dundrar förbi jättehöga hastigheter. Och de jättehöga hastigheterna är någonstans mellan 15 till 20 km i timmen. Och även om det skulle vara elcyklar så är det max 25. Men bilister som tvingas köra i 30 km i timmen, då är ju snigelfart. Men det är ju också för att deras infrastruktur är skild från all övrig. Och då uppfattas 30 km sakta. Precis. Men vi blickar framåt och hoppas att slutförandet av etapp 2 innebär en avlastning för cyklister i en av Malmös mest trafiktäta korsningar. Precis, och korsningen vi pratar om är ju med Färsens väg där idag cyklister som kommer från stadsbiblioteket och ska ta sig på Regementsgatan mot Akvakul till exempel, eller förlåt, Simhallsbadet heter det nu för tiden. De måste ju korsa Regementsgatan, men med tanke på att de bygger en enkelriktad cykelbana på norra sidan av Regementsgatan så slipper man det nu och man kan bara göra en direkt högersväng. Tyvärr får vi vänta på det här till våren 2026 förmodligen. Och det har att göra med att Via Syd passar på att byta ut sina rör i gatan när Regementsgatan byggs om. Så det är alltså inte cykelbanan som gör att bygget drar ut på tiden. Så skäll inte på oss. Nej, precis. Och det är väl okej att det tar väl lite längre tid. Men vi hoppas att de startar vid Mariedalsvägen och avslutar den där entreprenaden. Så att vi kan faktiskt koppla på den norra delen av Regementsgatan efter Mariedalsvägen. Ja, det hade ju varit det naturliga tillvägagångssättet. Och på tal om Mariedalsvägen så ingår det också ett litet extra sak på Mariedalsvägen i det här projektet. Ja, Mariedalsvägen ska få en ny cykelbana. Den slutar ju idag, den som kommer norrifrån slutar ju idag i korsningen med Regementsgatan. Men den kommer förlängas längs med Kronprinsens sidan och gå hela vägen ner till Fågelbacksgatan. Vår förhoppning var ju att enkelriktade cykelbanor inte skulle vara ett undantag från regeln med dubbelriktade cykelbanor. Men just vid Mariedalsvägen så verkar det som att det faktiskt är så att dubbelriktade cykelbanor fortfarande är huvudalternativet för Malmö stad. Och vi hade önskat att det längs med alla huvudleder i Malmö att det var enkelriktade cykelbanor och inte dubbelriktade. Speciellt när man kommer från enkelriktade.
definitivt. Det finns ju faktiskt plats. Vi fortsätter österut och etapp 3 som kommer gå från Farsens väg till Morescobron. Denna del av projekten har varit extremt ifrågasatt och framförallt Moderaterna har varit väldigt negativ till att göra om slänten, vallen ner mot kanalen till en lodrätt vägg i samma stil som i Malmö centralstation. Precis, och detta för att man ska få plats med cykelbanan. Men enligt oss så känns det lite överdrivet. Man kunde lika bra ta bort en av de befintliga filerna för att anlägga cykelbana på den ytan som redan finns. Ja, för varför ska vi ha motortrafikleder längs med våra fina kanaler? I tidningen kunde vi läsa nyligen att det kommer ju kanske eventuellt bli badläge längs med hela kanalen om ganska många år. Men det här är ju någonting som byggs redan nu inför. Det vi däremot skulle önska redan nu är en förlängning av cykelbanorna till Kaptensbron. Cykelstråket Kaptensgatan över Kaptensbron är ett av Malmös mest trafikerade cykelstråk. Precis, det hade varit den mest naturliga avslutningen i den här etappen. Men om vi ska drömma oss lite vidare så hade ju den bästa avslutningen varit till med vid Midhem. För då hade vi fått den riktiga supercykelvägen och varit riktigt nöjda med den avslutningen. Ja, det hade varit en vinst för Malmö-cyklister. Precis, men det är inte över än. Etapperna kan förlängas och politiska beslut kan tas. Så vi hoppas på att vi håller tummarna att politikerna går vidare med de här planerna. Precis. Det var slutet av programmet. Jag hoppas att ni gillade. Det var vårt första program om en djupdykning i Malmö stads cykelprojekt som ingår i vår programserie Cykelstaden Malmö. Vi är nya på det här med filmskapande och YouTube, så jag hoppas att ni växer med oss när vi blir bättre och fortsätter titta. Men det är viktigt att ni gillar och tryck på prenumerationsknappen så missar ni inte några kommande avsnitt från oss. Och kommentera vad vi kan göra bättre och vad ni tyckte om innehållet, så hjälper det oss att bli bättre. Tack för idag. Vi ses. Tjingling. Ja, nu måste den sitta.